Börjar det bli spooky för dig? Ja. Nu blev det tårta. Är du så gammal? Ja. Kör vi. Hur blev du intresserad av mat? Jag är född på en bondgård. Så maten har alltid varit runt knuten. Det har alltid legat nära liksom, att man har lagat all mat från grunden och att man har haft ett intresse av vad man äter för något. Okej, nu ska vi först göra en hallonsufflé. När man penslar sufflén så vill man att sufflén ska bli så hög som möjligt och fin när den reser sig. Sen att jag gör som streck. Utåt. Utåt och uppåt så det blir som raka streck. Ja. Nu ska vi ha socker här i den här skålen sen. Så stoppar vi in dem i frysen så det sätter sig. Och vad som händer sen när vi spritsar i smeten, det är att det finns som ränder som gör att smöret hjälper den att höja sig sen när vi bakar av den i ugnen. Ska vi stoppa in den i frysen, va? Den var fin. Ja. Jag kan socka resten. Ja. Enklast tar man bara baksidan på kniven så skrapar man ur det så. Allt går ner i grytan. Ska det vara lite till? Ja, lite mer vatten. Ser du, det har kommit en bubbla. Då räknar vi till 60 inne i huvudet. Under tiden tar vi äggvita, socker. Och några droppar med citronsaft ner här i. Och sen sätter vi på. Kommer vi väsnas. Det väsnas inte så mycket. Är vi på 45 eller? 33. 33 ja. Perfekt. Ser ni? Det är nästan som man kan sätta den på huvudet. Ja. Och gå en sväng på stan. Det är inte så kul. Nej, det är bättre att äta upp den. Vad kan man inte ha i en dessert? Vad kan man inte ha i en dessert? Kalvlever. Leverpastej. Ja, det kan man kanske. Det här måste vara varm och det måste vara så här seg. Ser ni det? Det är den också. Ja. Nu ska vi ta en tredjedel ner i grytan. Det viktigaste är att det blir blandat. Jag får blanda lite då. Ja, gör det. Nu här behöver man inte vara så rädd för att man slår ut luften, för vi har ju vispat in massa luft i äggvitan. Sen, nu, gör man så här. Alltihopa, rakt ner. Och här måste vi vara lite försiktiga när vi vänder runt den här smeten. Det är jättebra, perfekt. Det är nästan så du kan sätta den på huvudet fortfarande. Ja, men det är inte så kul. Nu får det inte vara några hundskitespritsningar som nej, jag säger. Nej. Du vet sådana, det går inte. Nej. Håll rakt, spritsa ungefär hälften. Sen, för oss som gillar choklad, trycker vi ner, busar vi till två stycken i där. Nu kommer hundbajset. Ja, jag vet. Aja, baja. Knackar man lite i bordet, för här blev en liten luftkant. Det vill vi ju inte. Nej. Ser ni som jag gör här? Tanken är att den ska resa sig rakt upp i ugnen. Då drar man sin lilla tumme här. Ser att det finns som en krona runt om. Som kommer hjälpa den att höja sig rakt upp. Ja. Ska vi ha två som är raka. Och sen har vi fyra som är lite busiga. Ja. Mm. Och så hamnar den i lilla magen. Ja. Ja. Sätt in dem i frysen så länge. Så förbereder vi glassen. Okej? Okay? Mm. Mm. Jaha, så du har förberett glassen. Jag har en glass körd. Ni ska få göra glassen också. Jaha. Aha. Så vad vi gör nu är, vi tar all grädden, hälften av mjölken, ner i kastrullen. Hälften av mjölken vet jag inte vad. Så, det är jättebra. Dra vaniljstången så och sen skrapar du den med baksidan av kniven. Också. Nu är det så här, när man har ägg, då måste man vara lite försiktig. För ägg klarar inte av kokning. Under tiden som du vispar i glassen så kan du förbereda lilla hallonsalladen. Ja. Fem stycken till. Marie. Ta
tar vi den. Snäll, titta här. Det blir bra. Perfekt. Nu tar vi bara lite socker. Nu ska det smälta. Tar man bara lite smör. Så rör du runt det bland mandlarna. Det brukar ta 10 minuter liksom. Sen har vi de här goda pistagenötterna du gjorde innan, Fredde. Ja. Ska vi ta och lägga på dem också? Lugn lite. Jag hinner inte med. Stressar jag dig? Ja, lite. Nu är det fler än i ugnen. Då måste vi vara snabba sen när den kommer ut. Ja, men nu är det service här, vet du. Som vi säger på restaurangen. De smakar verkligen mycket som brända mandlar. Och kolla så häftiga de är. Holy moly. Ja. Så, nu får ni akta er, för nu blir det varmt här. Vet ni om att den här hallonsofflén hade jag med när jag vann dessertmästarna. Men då hade jag gjort en sån här lite gömme med citron i istället och så hade jag lakritsglass till. Är ni sugna? Nej! En jobbig tisdag, va? Ja. Nej! Detta är väl då. Ja, precis. Idag åker ni inget mer. Vad har du lagt i den? En vanlig svensk leverpastej.